1. Törnblom också borta. Och här kommer ett läge direkt här för Stina Blackstenus. Då är det 1-0 redan efter 3 minuters spel. Rubensson kommer med bra fart här. Spelar bra till Blackstenius som vänder runt. Och det är 2-0. Stina Blackstenius gör 2-0 för Häcken. Kurmark. Chiki. Blackstenius och bra avslut här. Och det är mål igen. Det är 3-0. Mark också redo med högen, men det blir ett vänsterskott och det är 4-0. Och det är Anna Chiki som gör mål. Mijatovic. Det är Mijatovic som får gå hela vägen och det är 5-0. Och det är allt. Kommer första inlägget här, går över målvakten som har problem där och bollen går i mål. Har jätteproblem där. Backmark står för ett misstag direkt. Och undan. Kaneryd nu igen. Kaneryd. Också bra bollkontroll. Och den bollen där borta går i mål ifrån Elin Rubensson. Och då är det 7-0. Rubensson. Chiki. Tungt skott. Och där kommer nästa mål. Och det är Stina Blackstenius som nu har gjort hattrick. Kurmark fram mot Rubensson. Rubensson går mot mål och där är Kaneryd och hon klackar in den där och nu är det 9-0. Chiki ska slå en inåtskruvad boll här. Den går mot första ytan och där kommer nästa mål. Och hon får göra sitt första mål för säsongen här. Dilja Somers.